Du kan göra en enkät genom att använda quizverktyget i Canvas. Jag ska göra ett enkelt anmälningsformulär för valbara seminarier. Och jag börjar i en modul, för det brukar jag göra, och då klickar jag på plustecknet och väljer att jag vill lägga till ett quiz. Och det ska vara ett nytt quiz och jag kallar det för anmälan till valbara seminarier. Och så lägger jag till det och sen klickar jag för att göra alla inställningar som behövs. Börja med att klicka på redigera. Och här har du rubriken och här finns det plats för en kort text med till exempel instruktioner. Sen kommer en väldigt viktig inställning och det är vilken quiztyp det ska vara. Och här finns det två alternativ att välja på. Bedömd enkät eller icke bedömd enkät. Och som jag har förstått det så är det för att ge möjlighet att göra det obligatoriskt att besvara en undersökning. Men den stora skillnaden för dig som lärare, det är hur du ser resultatet på eventuella fritextsvar. Frågor med valbara svar är inga problem, för oavsett vilken av de här två du valt så kommer du att se de valbara tydligt i en översikt. Men fritextsvaren, det är lite mäckigare. Om du ställer in det på en bedömd enkät så kommer du att kunna se svaren enklast i SpeedGrader. Men om du valt att göra den icke-bedömd så måste du öppna ett svar i taget eller ladda hem svaren som en fil till datorn. Jag väljer att göra bedömd för det är det enklaste. Och när det är en bedömd enkät så får man också sätta poäng för enkäten. Och då är vitsen att alla studenter som har besvarat får poängen. Och på så vis får du en översikt i omdömen om vilka som har svarat och inte har svarat. Så jag sätter ett poäng här helt enkelt. Förutom det är det inte så mycket mer inställning att göra här, mer än om jag vill sätta ett slutdatum, och det vill jag faktiskt. Man ska ha valt seminarier senast den 29 februari. Och sen får man faktiskt inte välja längre. Nu är det dags att lägga till frågorna. Så jag rullar högst upp och så klickar jag på fliken frågor. Och så klickar jag på ny fråga för att lägga till den första frågan. Jag sätter 0 poäng per fråga för att det är inte meningen att det ska vara mer rätt att välja ett seminarium än ett annat. Visserligen kommer poängen aldrig att räknas samman, men det ser bättre ut så här tycker jag. Som frågetyp där studenten ska välja mellan olika alternativ så väljer jag inställningen flera svarsalternativ. Sen skriver jag frågan eller det studenten ska ta ställning till i den här rutan och underlägger svarsalternativen. Om det finns tomma svarsalternativ så raderar jag dem med den lilla soptunnan. Om jag behöver extra många svarsalternativ så kan jag lägga till de här. Och sen väljer jag att uppdatera frågan. Och sen är det bara att fortsätta att lägga till nya frågor. Och det är viktigt att alltid komma ihåg att välja uppdatera fråga. För en fritextfråga finns det två möjligheter att välja på. Antingen fyll i det som saknas, som ger en liten ruta att skriva i. Eller uppsatsfråga som ger en större ruta där man kan skriva mera text. Jag väljer uppsatsfråga. Och så väljer jag uppdatera fråga. Och när jag är färdig så rullar jag längst ner och väljer spara. Och nu har jag möjlighet att förhandsgranska innan jag publicerar det här. Så jag klickar på förhandsgranska så ser jag hur det kommer att se ut för studenterna. De kommer få en instruktion. Här markerar du vilka seminarier du har valt att gå på. Och sen de olika frågorna där de ska markera vilka seminarier de kommer att vara med på. Det ser jättebra ut. Så jag väljer fortsätt redigera och så går jag direkt ner till spara och publicera. Och nu tar jag en titt i studentvy och ser igen så att allt ser ut precis som jag har tänkt mig. Och så här kommer det att bli och studenten väljer att besvara enkäten och kan sedan markera sina seminarier. När mina studenter har börjat svara så tänds SpeedGrader upp. Och då kan jag alltså gå in i SpeedGrader precis som vanligt och se ett svar i taget. Men jag kan också få en snabb överblick genom att välja undersökningsstatistik. Och då ser det ut så här. Då ser jag en fråga i taget och kan se hur många som har svarat att de deltar och hur många som har svarat att de inte deltar. Och vill jag veta vem så klickar jag på länken här. Hade det nu varit en icke-bedömd enkät så hade jag inte haft SpeedGrader här. Undersökningsstatistik får man alltid, så den här överblicken över hur studenterna har svarat går alltid att få. Men för att få fram fritextsvaren om man inte har tillgång till SpeedGrader så behöver jag klicka här på de tre prickarna och välja visa studenternas undersökningsresultat. Så kan jag istället klicka mig in på en student i taget
och se vad de har svarat i fritextrutan. Och sen får jag då gå tillbaka och välja en annan student. Och därför är min rekommendation att välja att göra det som en bedömd undersökning ifall det är så att det är fritextsvar som du vill ha in.